Oh. Uh-oh. Uh-oh, sorry! This is my first time! Oh. So you have bullshit, so yummy, happy. Hello. I'm one with the nature. Who's on me? What's on me? I'm gonna hit it. Hey, in hope. Det är ju... Ah! What the fuck? Jag tog inte damage! Jag tog inte damage! Jag tog inte damage! Jag tror att du inte har du! Jag kan inte slå dig! Bro, hvordan kunne du jeg stolte på deg? Jeg sa, du, det er jul! Ikke slå meg, det er jul! Faen, det er jul! Jeg har hatt meg! Hva da faen? Hva er det nå? Jeg tror jeg det er nå. Ambo! Fan, de snakker det sånn at folk har hatt seg da. Du tok han! Ja! Ja, han går. Teabag han! Det är flammor där, tror du. Oh my god. Den äger blått, jag tror. Äger på blått. So are you. Hvorfor får jeg ikke kills?